Hej, Kristin Falkenland. Du är alltså irisk konstnär för 2008 års omgång. Du är också författare. Vi har varit med idag om att höra kick-off-presentationerna där då 8 arbetsgrupper, arbetsplatser har presenterat sig själva och då 8 irisk-konstnärer har presenterat sig själva och det har varit en halva här på Stensunds Jokklubb. Och nu undrar jag, dina intryck efter det här mötet med de olika arbetsplatserna, vad får du för kick-off-känsla? Jag tycker att det finns ett stort mod både från konstnärer och arbetsplatser att ge sig i kast med någonting som man inte vet så mycket om, som är ett okänt territorium. Och personligen så tycker jag att det är vansinnigt roligt med sånt som man inte känner till så mycket. Men särskilt från en arbetsplats så måste det ju vara lite av ett vågspel. Jag är säker på att det kommer slå väl ut. Du kommer att vara på Västra Götalandsregionens strategiska regionledning. Om jag förstår det så rätt. Ja. Och då kommer ni att göra vad då, föreställer du dig? Det är en grupp som befinner sig då ganska spritt. De samlas inte så jätteofta. Varannan vecka ungefär samlas de för att mötas. Ja, och att inte veta från början tillhör ju en del av den här tjusningen. Men eftersom jag då är författare och arbetar med text så är det väl någonting att utgå ifrån. Och om det är så att det inte alltid är så lätt att träffas personligen i hela den här ledningsgruppen, så finns det ju möjlighet att man kommunicerar med text, via internet till exempel. Jag har en hel del roliga skrivövningar på lager, det är någonting att börja med. Men min förhoppning är ju att det ska leda till någonting som är stort och oprövat för mig också. Du nämnde i din presentation att du hade ett eget behov av att gå in i det här. Du såg ett egoistiskt behov av det. Vad kan du formulera det? Ja, alltså jag började en gång som poet. Sen började jag skriva romaner. När jag fick barn så började jag skriva barnböcker. Jag har gett mig kast med kyrkotexter och till och med rekvien. Och jag är alltid intresserad av att pröva mina gränser och se vad jag kan utvecklas till. Jag är aldrig nöjd med det jag har gjort, utan jag vill alltid lära mig mer eller utforska min eventuella begåvning. Och för några år sedan så utbildade jag mig till skrivarpedagog till exempel. Och det här är liksom en förlängning av det. Att jag är inte bara författaren som sitter på kammaren och fördjupar mig i mitt eget inre, utan jag vill också möta andra människor. Det finns tid för allt. Just nu har jag gjort färdigt en roman, då finns det tid för att öppna sig ut. Men jag gör detta av lust, inte av tvång.